kungen. Du lyssnar henne då så. Fan vad du det var röra det här. Tycker jag med. Jävla äckligt. Jag vet att jag är ful, men du behöver inte visa känslorna för det. För fan vad äckligt. Men ta ett lugnt bara. Det kommer ordna sig. Det vet du va? Kanske. Du vet att jag bor på landet och vad fan ska jag göra då? Det kommer inte funka. Så. Men sluta, det kommer du visst göra. Du vet det. Du vet. Jag gillar dig, vet du. Jag gillar inte dig. Ja. Opererar sig, menar du det? Ja, det menar jag. Fy fan. Alltså. Nu så gör vi det va? Nej. Jag har lust. Nej, alltså. Är du dum? Eller? Vad fan gör du? Jag tänker det. Vad i helvete flög in i fågeln och fönstret? Följ med. För fan, så någon kan springa. Men gud, det ligger en liten fågel där. Det här. Vi får kolla. Det är sjukt va? Det är sjukt va? Och jag som skulle dubba True-Blood. Jag känner inte dubba Eric Northman. För han är ju, spelar ju Ready Ariel. Det lever. Jag får gå det här. Så går det så. Vad ska jag göra? Det bara bort. Vad ska jag göra?